Ja, då var det dags att köpa mjölk igen då. Synd att det är så himla kort hållbarhetstid på mjölk. Man kastar ju ut det mesta. Jag hade ju klarat mig ganska bra med en sån här 3 deciliters tetra. Fast då kan jag lika gärna gå runt med en skylt som det står ensam på. Fast klart, om jag tar en liter då kan jag göra pannkakor. Så kan jag sitta där i min ensamhet och äta pannkakor och dricka mjölk som någon annan mammaknullare. Så det är klart, om jag har barn, då kan jag ta några liter. Då kan jag ta riktigt många liter, för att mina barn har ju naturligtvis vänner. De är inga mobboffer, de har vänner och de dricker mjölk. De har vänner hemma hos oss och vi dricker mjölk. Alla får mjölk. Lika bra att jag tar några liter till. Ja, jag tar några liter till, vet jag. Mjölk till alla. Det blir bra. Aha. Oj då, det var mycket mjölk. Ja, var det inte så att jag ska hem och hälla ut allt mjölk igen? Nej, alltså det, man är inte någon slags dåre som köper en massa mjölk. Så, vad bra! Du står och bekantar dig med maskinen. Den så kallade idiotlådan. Ja, vi kallar den så. För att detta är världens enklaste jobb. Du trycker på knappen när det lyser rött. Okay. Det är allt du behöver tänka på. Jag trycker på knappen och så lyser det rött. Tvärtom. Lyser rött, tryck på knappen. RTPK. Rött, tryck på knappen. Enkelt att komma ihåg. Alltså, mycket, väldigt mycket information tycker jag. Lyser rött, tryck på knappen. Okej. Okay. Fast jag har ingen utbildning för just... Lyser det rött så tryck på knappen. Okej. Okay. Det är... Ta det nu för mig. Tryck... Men Erlandsson! Det ska väl inte vara så svårt! Om det lyser rött så trycker han på knappen! Okej, för jag har faktiskt ingen utbildning för det här. På mitt förra jobb så... Vill du ha utbildning? Här kommer utbildningen! Lyser rött, tryck på knappen! Lyser det rött så tryck på knappen! Helvete! Människa! Så det är ju mer, det här är ju en sån här grej jag alltid har med mig, så det är ju alltid bra när man är ute liksom och ska, ja, nej men vad fan, det är schysst liksom och så här, det kanske du har mer nytta av det här, ja det kan ju, men ja, nu ska jag få ett möte då, så okej. Okay. Kriminalvårdsmyndigheten, går det bra att dröja? Ja, tack ska du ha. Hej Jimmy. Hej. Hur har du haft det på Tidaholmsanstalten sen sist? Ja, det är ju skit alltså. Det är upp och ner så. Men jag har en bra nyhet åt dig. Det här dagiset som du bombhotade i mars månad, man har kommit fram till att det var inte ditt fel. Okej. Du, förlåt. Ja visst, absolut. Alltså du kan ju inte ringa nu, jävla fitta. Fattar du det? Okej. Har du träffat en flickvän? Ja, vet du, med sådana här småbrudar, du vet, 16-åringar, det är lite stökigt så. Okej, och då kan jag se här också att den här förtroendebilen som du fick av oss, den har du satt i brand vid ett fritagningsförsök vid Kumlaanstalten. Ja, och är lite nere då. Så det... Ja. Det är ju synd, för nu kan inte jag få fram en ny bil till dig förrän nästa fredag. Okej. Och det är ju jättesynd, du hade kunnat åka ut med din nya flickvän med den bilen. Till vårt resurssommarhus till exempel, som ligger vid Vättern. Karlsborg, jättevackert. Men eftersom jag inte kan få fram en ny bil till dig förrän nästa fredag har du rätt till dagkompensation. Okej. Då fyller man i en sån här blankett och det har jag gjort till dig nu så att du slipper göra det själv. Så du lämnar in den och så får du pengarna inom 2 bankdagar. Okej. Okay. Lycka till nu, ja. Jimmy. Men Jimmy, mobiltelefonen, den är ju faktiskt min. Kan jag få tillbaka den? Kan jag det? Tack ska du ha. Nu blir jag lite besviken på dig.
Så, kriminalvårdsmyndigheten, förlåt att det dröjde. Ja. Ja, vi tackar Kristoffer för den vitsen. Det man ska tänka på bland somalier är att man inte ska... Ja, det kan bli fel med rasistskämt helt enkelt. Ja. Ja, Alex, du har ju satt på dig en rolig hatt idag, säger jag. Ja, jag tänkte jag skulle försöka skoja till det. Jag tänkte riktigt, jag har hört att det är roligt med hattar. Ja, det är, i humor så är det aldrig fel med en rolig hatt. Vad det brukar bra. Vi säga. Ja. Ja, då har jag gjort läxan rätt. Du hade också en vits. Ja, jag har övat in en rolig historia tills idag. Jag tänkte prova på arbetet imorgon. Det var så här. Helt nervös. Det var en gång två tomater som ut och gick. Och så kom det en bil och körde på den andra tomaten. Och då sa den andra tomaten som inte blev påkörd: kom nu så går vi. Du är helt dum i huvud. Va? Är du det? Vadå? Du berättade ju helt fel. Kom nu ketchup! Ketchup? Jo, kom nu ketchup heter det! Kristoffer, ta det lite lugnt. Det här är humor. Man gör så gott man kan. Okej. Men du, känns den inte lite svag? Jag tror den här annonsen behöver nog något som ansikte utåt på något sätt. Eller hur menar du då? Jo, alltså typ Lena PH använder Hassans tandpasta. Det har varit kanske. Ja, fast det gör hon inte i och för sig. Nej, det är sant. Eller antagligen inte i alla fall. Nej, men... hon skulle stämma oss direkt. Ja, precis. Men alltså, vem kan inte stämma oss? Alltså. Om vi tänker så. Ett djur? Ett djur, precis. Med starka tänder. Precis, som... Hare. Harar använder Hassans tandpasta. Fortfarande svagt. Fortfarande lite svagt, precis. Men ett djur med lite pondus. Ja, lite, som... Sabeltandad tiger, liksom, med stora... Men vänta nu. Är inte de utdöda? Jo, just det. Och det blir lite osannolikt att de använder Hassans tandpasta, ja. Tycker jag. Eller? Och sen kanske folk tänker liksom, var det därför... Som de dog ut, ja. Herregud. Ja, för de använde... Jättefel. Det där ser inte lite gott ut. Jag är så hungrig, förstår du. Vadå, skulle inte du köpa en falafel? Nej, det blev inte så. Det, nej. Vadå, varför inte det då? Nej, de hade stängt. Nere på, precis nere här? Här nere, ja. Varför det? De har ju alltid öppet ju. Ja, nej, det var stängt. Okej. Okay. Varför det? Ja, men det brann ju. Det brann. Och därför det var stängt såklart. Vadå? Nu? Ja. Okej, varför sa du inte? Vad har hänt? Nej, det var någon sorts elfel, tror jag. Föll ner någon sladd i någon frityrsås och så tog det eld i kebabköttet och spred sig till någon gammal tant som föll ihop med huvudet rakt ner i den här stekjärnet som var. Men det var inte... Men okej, men det är släckt nu och alla klarar sig. Är du dum eller vad fan? Det brinner utav bara helvete. En sån brand släcker man inte hur lätt som helst. Du vet, folk, de såg ut som små russin, de som de bar ut först. Det är folk som har dött. Folk, ja, som ett helt folkslag har dött nästan. Det är typ hundratals människor, de ligger ju upprörda på gatan där nu. Gud. Så då var det alltså stängt, så ja, då är man hungrig, minst sagt. Sugen, fan, jag tänkte ta så här, blanda både kebab och falafel. Men okej, men vänta nu, är det ingen risk att det sprider sig nu till det här huset till exempel? Eller? Det är väl klart, det brinner ju grannfast. Alltså, du har inte varit ute för hela, när jag kom upp hit, hela jävla trappuppgången var ju rökfylld. Det gick ju knappt att ta sig upp, jag tror, nej det går inte att komma ner nu, jag är helt så här torr. Jag går och tar ett glas vatten nu, för jag blev, den här röken vet du, den är inte bra. Farlig. Alltså, jag tror inte det funkar med djur. Jag tror inte det. Jag tror vi måste tänka nytt. Du har nog rätt. Tänk... Jag tänker utvecklingsstörda. Där. Mm. Det tror jag vi har. För de är liksom... De har ju med sitt, liksom. Det är ju jobb. De har ju sitt. De skulle inte stämma oss. Nej. De är så glada. Ja, precis. De älskar ju livet. Men
men... Jag vet vad du tänker. Mm. För jag är liksom 100% för... Ja, absolut. Jag tycker fler borde vara... Men jag tänker liksom bara så här... Skalade och så. I fyrfärg, stort foto, det kan bli lite väl... Lite mycket, kanske. Lite mycket tror jag det kan bli. Mm. Precis. Precis. Så att... Ja... Men jag vet inte. Kanske är ganska bra det vi har. Vissa använder... Ja... Det är ju rätt starkt. Tack så jättemycket, August, för att du delade med dig. Tackar dig. Nu, Alex, har du någonting som du vill dela med dig av till oss andra? Ja. Ja. Det var förra onsdagen. Det var två tomater som var ute och gick. Och sen så kom det en bil. Då körde han över med tomaten. Och då vände sig andra tomaten om och så sa han: kom han nu, ketchup så går vi. Är det sant? Så. Ja. Är det sant? Ja. Sa han så? Han sa så. Så han kom ketchup. Lugn. Så han kom ketchup så går vi. Lugn. Det är fan förnedrande. Det här var en rolig historia. Det var väl... Det var roligt, för roligt, han blev alldeles för skön. Du säger aldrig det. Tackar för det. Men Johan, du skulle ju hjälpa till ju. Du skulle inte hålla på med det där hipptestet längre. Jag vet, det är skitlöjligt. Så här jävla test, vad säger de egentligen? Ja, just det, precis. Men det är jävligt viktigt också, så om du vill svara på de här frågorna nu. Mm. Ja, jo. Okay. För, alltså, du är ju min bästa kompis. Det är vi är bästa vänner. Ja. Hur tror du det känns... I mig, hemma hos Jonas, när du säger sådana saker som att receptet på en lyckad fredagskväll, det är chips och dipp och TV4. Okej, men nu tycker jag... Okej, nej vänta, jag gör testet. Okay. Gör testet nu. Mm. Första frågan. Hur många tolvor har du hemma i din skivsamling? Tolvor? Ja, vinylskivor alltså. Vinyl? Vinyl? Ja, jag har ABBA Gold. Alla deras bra låtar finns där. Helt otroligt. Man behöver inte knappt köpa någon. Det är så här. Vi kryssar i att du har tappat räkningen. Det finns en sån... Nej, jag vet. Jag har ju precis en. Så jag har inte tappat räkningen. ABBA Gold. Såna rutor finns inte. Vi skriver tappat räkningen. Så. Hur många har du legat med på Club Supremes VIP-lista? Okej, jag har legat med Anita. Vänta. Inte Anita, din fru alltså. Du har inte legat med någon på Club Supremes VIP-lista, eller hur? Nej. Men du, så här va. När vi flög, kommer du ihåg det? När vi flög och så sa jag att där framme sitter Peter Sipen. Ja, just det. Det blir jävligt missvisande om inget sånt, alltså om inte det märks i det här testet va? Ja. För det visar ju ändå att du är med lite där det händer, eller hur? Ja, jo, det är jag ju. Så ska vi sätta 3, 4? 4? Varför inte 4? Ja, men jag låg ju inte med Peter Sipen. Nej. Men det blir bättre. Det stämmer testet. Man måste... Okej, men 5 då? För Anita också. Kan sätta 5. Bra, då är vi på sista frågan. Är du med? Mm. Enkelt. Var har du köpt dina skor? Mina skor? De köpte jag på Netto. Va? En mataffär. Jag köpte dina skor i en mataffär. Alltså, det är konstigt att de har så bra gympaskor där, faktiskt. Men de kostar ju bara 199 spänn, ja, kostar de. Det finns inga sådana här rutor man kan... Gör så här. Så här gör vi. Att imorgon kommer jag hem till dig med ett par nya skor som jag köper på Street. Street? Mm. Ja, det är ingen matbutik. Nej, det är en skoaffär. Så kommer jag hem med dem till dig. Så kan vi kryssa i Street här redan nu. Imorgon. Ja, men... Jätteschysst. Mm. Vad bra, då summerar vi. Mm. Det ser jävligt bra ut. Oj. Du ligger 2 poäng över Fredrik Strage. Va? Jag är hipp. Sig höj. Hur går det med manifestet? Har du kommit någon vart? Nu ska vi se här.
En punkt. Ja. Kort och koncist. Alla invandrare ska ut. Fan vad bra, ut med dem bara. Ut med dem. Sig här. Fan. Absolut, okej, okay, men då skickar du ut det här till alla medlemmarna då? Absolut, jag tänkte bara så här, ut med alla invandrare, kanske utom Ali då. Ali? Ja, pizzabagaren här nere. Ja, pizzabagaren. Han gör så jävla goda pizzor. Fan, det är sant. Och sen jag vet ju, han hjälpte dig med parabolen. Ja, visst. Ali är en jävligt schysst kille. Han stannar, ja. Ja, okej. Okay. Men ut med alla invandrare, utom Ali! Så den går ju att ropa ändå med den. Alltså. Ah, ja, det är för att det finns någon sorts melodi i det. Ah, men egentligen så kunde ju alla pizzabagarna stanna, va? Ja, om man alltså, tänker sådär, va? Jo, det är sant. För fan, vi kan ju inte bara äta på en pizzeria. När vi kanske är ute och reser. Sådär. Precis. Så. Och, fast kinamat. Åh gud, så gott. Jäkligt gott. Åh gud, så gott hade det varit. Ja. Okej, kineserna stannar också. Men jag tycker nästan... Ja, ut med alla, utom pizzagubbarna och kineserna. Fast då kan vi kanske ta... att det är lite taskigt mot de andra asiaterna. Oh, men har du inte sett den här spanska såpan? Hon är Esmeralda. Hon är fin. Det är sant. Okej, men ska vi göra så då att... Okej, inte ut med några snygga utländska tjejer. Nej. Inte ut med några tjejer tycker jag för att... Nej, okej, okay. Tjejerna får stanna också. Ja, det tycker jag faktiskt. Så, här, så om vi tar... Fast det blir... Shit, vilken lång lista vi har nu. Ja, för nu så har vi undantag. De här från din klass och så alla de kan här... Kan vi inte bara säga att det, ut med han... Den enda vi ogillar ordentligt är ju han Daniel. Kan vi inte bara ut med Daniel! Ut med Daniel! Ut med den jäveln liksom. Daniel, jävla, ja. Jävla blatten. Jävla. Fast, vadå blatte? Ja, han är ju inte så mörk. Inte han svensk? Mm, vad är det? Daniel... Jönsson, Daniel. Efter någon. Är det... Eller det kanske är danskt? Det låter lite danskt. Fan, ut med danska även! Jävla, ja, dansktattare. Dansktattare. Halvtysk. Ut med honom. Ut, svin! Okay. Ut med Daniel. Ut med Daniel. Så tar vi och skickar ut det här. Ja. Och sen jävlar ska de få se på demonstrationen. Jävlar Daniel. Då ska vi se. Tvättmedel, spik, aceton och diskhandskar. Ja. Och sen så letade jag efter salpetersyra också. Har ni slut på det? Det fanns ingen vad jag kunde se. Salpetersyra har vi inte. Vi har faktiskt inga syror här. Vad ska du blanda till egentligen? Ska du bygga en bomb eller? Nej. Nej, jag... Eller, jo. Tyvärr. Ja. Får man fråga vad du ska spränga? Nej, det är några jag känner bara lite sådär. Det är ja, några som jag inte riktigt kan komma överens med. Har de varit dumma mot dig, eller? Inte direkt dumma, men vi har olika religioner, va? Och då... Vad är det för religion? De är med i Svenska kyrkan. Och jag är... ateist. Eller kanske inte ateist, jag är mer så här att jag tänker att det kanske finns något större väsen där ute som det inte är meningen att vi ska förstå. Men jag kan inte nu, liksom... Precis så tycker min kompis också. Hon säger så här, det finns kanske någonting, men kanske inte just en så här en gubbe med skägg som sitter nej, bland hål. Nej, men precis! Tänker du också så? Ja, precis så känner jag. Vilket sammanträff, det är precis så jag tänker. Så skulle han sitta där med ett skägg och en sån guldpinne i handen och så skulle det vara så här änglar som flög omkring. Ja, superfånigt. Och det är så mycket med det här, för nu märker jag alla ska ju springa på dop och det är konfirmation och det är bröllop och det är salmer och liksom det blir för mycket, va? Det blir för mycket och jag känner inte att vi kan komma fram till en punkt där vi kan mötas så här, va? Så jag bara känner att jag måste spränga dem, va? Det är så det känns, tyvärr. Ja, ibland är ju bomben den där utvägen. Ja, men visst är det så. Det är ju så. Vi har faktiskt salpetersyra. Nej, är det sant? Har ni? Gud vad bra. Ja. Är det så? Nej. Ska vi se. Jag är lite osäker på priset på det, men om vi säger 45... Ja. Alltså, okej, vi säger 100 jämnt. Nej, vad bra. Åh. Vi gör det. Perfekt, gör det. Hyggligt. Då. Det är ju för ett gott ändamål i alla fall. Det kan du slå dig till ro med. Så jag har en påse också. Vill du ha en påse? Ja, jättegärna. Toppen. Tack ska du ha. Du behöver inte ha dåligt samvete för det här. Det är till en god sak. Småspik är bra också. Det finns som splitterverkan. Gå försiktigt nu så att du inte... Ja, det sprängs i ansiktet. Ja, nej, det blir ju vissa med spikar och sånt där. Det kan bli otäckt. Ja, men lycka till.